Här i övning 5 så ska vi nu skapa oss segment som vi sen kan använda som audiences eller målgrupper. Och då använder vi så att säga grundtratten ifrån övning 4 där vi då har stegen add to cart, begin checkout och purchase. Vi har inga andra inställningar här heller, så att om du har kvar inställningar så bara klicka bort dem genom att hovra och trycka på kryss. Det vi då gör är att vi kollar på add to cart och sen begin checkout och purchase, och då hovrar vi över begin checkout. Vi högerklickar på den och klickar på skapa segment från användare. Nu ser vi här att vi har ett segment som inkluderar att man har gjort en add to cart. Man har kommit så långt så att man har triggat begin checkout, men vi vill också ta bort de som har köpt. Och det gör vi genom att klicka här nere, lägg till en grupp som du vill utesluta. Vi klickar på den och då står det uteslut tillfället användare när man har gjort ett purchase. Så då söker vi efter purchase. Vi klickar på den. Och nu får vi en uppskattning på att vi har 1400 som har kommit så långt men som inte genomfört ett köp. Vi trycker på spara och nu kan vi använda det segmentet i ett senare skede till att göra en audience på det här eller en målgrupp som vi kan använda inom annonsering, i huvudsakligen inom Googles annonsnätverk. Och det här är ett väldigt effektivt sätt att kunna skapa segment direkt inne i Google Analytics 4 för att kunna använda på framförallt Googles annonsnätverk eller även andra annonsnätverk som kan vara kopplade till Google Analytics 4.